Nu ska jag testa min cykel. Och lägga tumbrapp på det här som vi har gjort nu. Bara. Då drar Eddie med min. Om ni såg mig dåligt i förra så ser jag ut så här. Så det är jag som äger kanalen. Jag brukar med mig lite kompisar. Nära då så. Idag har jag med mig Eddie på min första video. Det kan inte gå när man cyklar för dåligt.